Går då matchen 3-0? Ja, det vet vi. Jag tror det. Ja, då, det går ju fram det. Alltså, det är först och främst grattis till Dalkurd, till Andreas och 3-0 är klara siffror i fotboll. Sen är matchen från vår sida är att vi är ganska nöjda med vårt anfallsspel stundtals i den här matchen. Vi har mycket att plocka med oss vidare och eftersom att Dalkurd är en bra motståndare i sitt anfallsspel men också ett lag som försvarar väldigt väl och välorganiserat. Så tycker vi att vi hotar bra med vårt spel men vi har alldeles för lite målchans, vi har alldeles för lite bra lägen. Vilket, alltså, de gör det bra men de försvarar sig i sitt straffområde. Det ser man också i statistiken. Men tycker att idag har ett bra hopp om att vi är på god väg. Vi håller på med en process i vårt anfallsspel. Vi ber till gudarna att den första straffen är rätten. Vi ber till gudarna att de två målen som vi gör, att de är offside för domarnas skull. För att det har varit för många situationer i serien som har en märklig utgång kan man säga. Så tycker jag att det är en intressant match. Det är intensitet, det är två lag som har ambitioner fast vi spelar liksom lite olika olika sätt egentligen i grund och botten. Alltså man pratar sifferkombinationer och det här. Men jag tycker att vi utmanar varandra på ett bra sätt så jag tror att även för Dalkurds del så är det en utvecklande match att ta med sig. Sen det jag vill säga också är det här med det här förbannade låtsas-färdkläget. När man kastar ut bollar och kastar tillbaka bollar och stapplar det och så vidare. Jag har en ambition för slut på det där. Jag vill lägga all vikt av de domarna som använder sig av de metoderna. Tycker inte de att man ska låsa av spelet för spelare är skadade. Vi säger allvarligt skadade så ska spelet pågå tills ett avbrott sker. Det är min ambition. Så att, och jag driver den frågan. Mina spelare är inte alltid överens med mig. Men den frågan är viktig för fotbollen. För att jag har sett skräckexempel i den här serien men också internationellt. Så att därför situationen blir rätt uppjagande här. Är det något exempel du tänker där? Ja, då har vi Frank beslutat sig för att kasta ut bollen. I min värld får han aldrig tillbaka den. Han har bytt bollen mot behandling. Men om domaren blåser av och ger Frank bollen tillbaka, då är det inga problem. Men för mig handlar inte det om fair play, utan det handlar om att man tar ett val att avbryta spelet. Och avbryter man spelet så ska det återuppstå på samma sätt som det avbröts. Det vill säga med inkast till oss och så spelar vi därifrån. För att annars så får vi inte slut på det här, för det är, idag är det en skador. Och igår var en fruktansvärd situation i Södertälje där en av spelarna trillade ihop. Då ska domaren ta ett snabbt beslut och glas av och så spela på ett nedsläpp och så ska de få fortsätta på samma situation. Men det är min filosofi och den driver jag hårt och kommer fortsätta göra det. Men jag vill förtydliga det. Det handlar ingenting om vem man möter och jag på något sätt utnyttja möjligheten utan det är min filosofi hur jag ser på det. För att där är skräckexempel på hur det går till. Så att, det är väl sista bara. Och så är det. Ni får gärna. Andreas. Ja. Lite märklig match. Många ansikten. Väldigt jobbigt i början av det. Det börjar inte bra. Trelleborg är bra. Går ut och spelar bra. Pressar oss bra. Och vi har ovanligt för oss en del tekniska misstag. Och sådär. Så vi får jobba första 10 minuter. Kanske är mest nöjd av allt med det att det märks inte på oss, utan vi fortsätter, vi vågar spela från Frank ändå, vi fortsätter att rulla boll. Det är lätt gjort att man blir lite feg efter en sån start, och så är matchen ganska jämn. Patrik var inne på deras forwards, där får vi jobbigt i matchen. Det är, ja, det är 2-15 i frisparken, det är häpnadsväckande siffror. Men en del av det handlar ju om att deras forwards är oerhört noggranna felvända. Vi får dra på oss en del frisparkar mot dem för att de gör det. Bra, de utsätter oss att, det är väl enig med Patrik, vi har jättejobbigt med dem, men vi gör det
bra i nästa moment, i och kring egen box. Så där vi, att vi orkar vara disciplinerade. Vi åkte till Degerfors här och släppte in första inlägget och pratade en del om det i veckan. Att det blev ännu värre, men det tycker jag vi tog till oss. Sen blir det ju en andra halvlek med ganska långa lag tycker jag, där vi, det känns som oj vilka ytor vi har, har vi lite kvalitet, nu blir det målchans. Och så böljar det lite, antingen var det nästa målchans för oss eller så var det kontring när vi fick springa. Så att jag tycker väl i ledning att vi ska vara lite mer kontrollerande emellanåt och lite kyligare, men samtidigt kan man gilla ambitionen att löpa för att göra mål. Vi hade en jobbig match förra, där vi hade 7 avslut över någon form av bottennotering. Så att, ja, ska man välja mellan de två scenarierna så är det hellre lite överambition än feghet. Så att, och sen är vi såklart nöjda, det är ett bra lag vi möter. Att, 3-0 eller 1-0 eller det kanske är för stora siffror, men ja, vi är mycket, mycket mer avslut, mycket, mycket mer löpningar in i offensiv tredjedel och jättebra seger för oss. Ni är lite skadenaggade idag och Trelleborg är väl ett möte som ni kan vill ska vinna mot på pappret i alla fall. Inför den här matchen i formationerna, har ni tänkt på något speciellt sätt eller är det lite på chans att man ställer upp de förändringar ni gör idag? Nej, vi har haft, ska vi säga, Henrik Löfqvist försvann, han har ju spelat allt. Så där fick vi fundera lite, men Alex Dion, alltså vår amerikan, spelade ju redan förra matchen. Vilket gjorde att när Henrik spelade mittfält. Så att, det var ju lite tur i oturen kan man väl säga. Dion var inspelad förra 90, även om det, vi var så där då så fick vi någonting. Han kom in här från 90 och det var väl en av dem som kunde åka därifrån med godkänt. Så att, det var vi ganska trygga med att han klev in i backlinjen. Det var väl den stora. Sen har vi ju Bangura och Stadler. Stadler har inte spelat så mycket. Så att, ja, vi klurade lite. Vi hade Asche frisk igen. Han gjorde sin första match för 2 veckor sedan. Det man gör med en långtidsskadad spelare är inte att lira 2 matcher direkt. Så att, han, i lugn och ro hade han skadat sköna träningsveckor fram till det här. Så att, tajmingen blev ganska bra på både Alex och Asche på det sättet. Och sen Alex kliver jag av nu när ni får spela med 10 man här på slutet där. Jag såg inte riktigt situationen för jag tittade ner i min dator precis då. Det såg ut först att han bara la sig för att sträcka ut ett sendrag och sen... Eller är det någon baksidig historia? Ja, det är nog lite värre. Det känns som en baksidig historia. Så det var ju det dåliga med dem. Han har precis här kommit igång och gjort 2 bra matcher. Så att det är dåligt för oss och så lider jag med honom också. Så vi får hoppas att det hyfsar skillet. 3-0, som du sa här, det kan vara tydliga siffror i fotboll, men det är två straffmål här. Generellt, matchbilden, hur till kommande match, hur ska ni orka och hitta tillbaka till det här vanliga pressspelet som man brukar få se er spela? Idag är det ju lite mer obalanserad historia, som du säger, lite givande och tagande, lite olika stadien. Ja, alltså pressspelet hänger ihop en del med vårt bollinnehav. Trelleborg gjorde bra när de vann bollen.